Hej hallå och välkommen till det 6:e avsnittet och på våran värld. Jag har inte mycket för kreativt, alltså det är lite tråkigt. Var vi avslutade? Ja. Hej då, typ, han kan inte säga. Så att, nej, det funkar. Det är det viktigaste. Ja. Så, där, ja. Om ni tycker Bantica med det laggigt, så är det inte jag som har gjort det. Det laggar på för att jag har spelat samtidigt. Så det är därför. Nej, det går. Men typiskt, det måste jag ställa. Just då. Ja. Nej. Så. Nu tar vi oss upp hit. Jag är inte känd på YouTube. Världens okändaste. Ett starkt som är cool. Vad skulle vi kunna göra? Nu har vi ett träd. Så att det räcker att bygga ut huset. Det ska vi göra. När det blir dag. Eller vi kan göra det nu. Nu. Oj då. Kommer ni ihåg när jag högg ner alla spindelnäten? Det var ju kul. Nu behöver jag en spade. Det verkar jag. Så att jag kan hugga utan spade. Men det som var här hugger jag. Kan jag hugga? Yeah. Sen får jag fixa om det blir några problem. Där, då blev det lite fel. Ja. Nu har vi bytt ut det lite i alla fall. Man kan köra ut det ännu mer, såklart. Det är bara att ja, det orkar inte göra det. Jag orkar bara göra det här så mycket. Men ja, det funkar. Vi ska längst hit och där. Ja, let's do it. För sådär. Men jag börjar hugga ner golvet. Om ni tycker jag ska göra en övervåning eller jag vet inte vad, men typ
övervåning, kiktorn i bergen, en som vanlig källare. Typ som, ja, inte som den här utan mer som ett rum. Jag har gjort ner och så är det ett rum. Ja. Jag bara fundera. Men som ska jag. Så jag bygga ut det ännu mer då. Även om det börjar ta slut. Så bygger jag ut här borta. Okej, då hugger jag med trä. Det tar inte lika lång tid. Jag undrar hur länge jag spelar in nu. Det är väl några minuter förstå. Kanske 2. Ja. Ska vi flytta chest också. Oj då. Nu tar man inte en sån. Tar man en sån där. Och sen gör man så här. Och klickar man ute igen. Ja, det var ju enkelt att bygga ut det här. Nej. Fasen. Fisen. Fuck you. Tur att jag inte hade min gamla dator. Den är inget bra. Inget bra. För att det lagade hur mycket som helst. Typ så här att om jag ibland när jag skulle stoppa ut typ dirt i jorden alltså, så släppte jag. Men den fortsatte ändå. Det var säkert något lag från Java 7. Ja. Ska man göra det lite snyggare. Ja. Stoppa som trä här där man ser där. Som stoppar trä där och där. Det kommer bli snyggt. Snyggare än